Välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom primtal och delbarhet. Så primtal Jag brukar säga till mina elever att primtal förstår man bäst när vi pratar också om sammansatta tal. Där. Okay. Och jag brukar börja med att definiera primtal om du ska definiera printtal, det är bara den som du kan dela med sig själv och ett. eller faktorisera med sig själv och 1. Ska vi titta, om jag skulle skriva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 där. Och sen 11, 12, 13, 14, 15,

det är ju identitet heter det egentligen. Men nu ska vi titta på två. här. Så, två är ju två Multiplicera med ett. Så det betyder att Vi kan bara dela två med sig själv och ett. Då är det primtal. Okej. Okay. Och tre Vi kan bara Multiplicera med sig själv ja, no, Vi kan bara dividera med sig själv och 1 därför är det bara 3 gånger 2. Så det är också primtal. Men om vi pratar också delbarhet samtidigt. Alla jämna tal förutom två då som är primtal är sammansatta tal till exempel 4 det är jämntal. Så vi kan ha 4 multiplicerat med 1 men vi kan också dividera det med 2. Så 4 kan vi dividera med 4 ett och två. Det är inte bara med sig själv och ett. Det betyder 4 är inte det och alla jämna tal är sammansatta tal. Så vi tar bort alla jämna tal. Det är 24, 26, 28, 30. De är sammansatta tal. Okej? Okay? Så alla jämna tal kan man dividera med 2 De är sammansatta tal. Och sen också alla tal som slutar med 0 och 5 man kan dividera det med 5. Så det här femman, eh, nej förutom 5 då med sig själv, den här 15 10, 15, 20 egentligen och sen vi har 25 där och sen 30 men vi har redan strukit 30 där. Men femman varför kan vi inte ta bort den därför att fem kan då bara dividera med sig själv och ett. Så det är en eh, primtal. Och det är samma sak med sju, det är med sig själv och ett. Samma sak med elva. Det är samma sak med 13. Så sak 19. ser at att vi har 9 och 21 där. okay. 9 kan vi dividera med 3. Så det går inte. Det är sammansatta tal. 21 kan vi dividera 3. Men 23, det går inte. 27, vi kan dividera sa 3. kan dividera med 9. och 29 är ju inte det. Okej, okay. så alla som du kan bara dividera med sig själv och ett, de är primtal. Så Jag hoppas att du har förstått primtal redan. Och Alla andra är som inte är primtal heter sammansatta tal. Jag har berört delbarhet innan men till exempel vi har 12 det är ju faktorer faktorer som vi kan 12 kan vi dividera med 6 eller och 2. Vi kan faktorisera det, så kan vi säga att det är 6 gånger 2. Eller 12 kan vi göra också att det är 12 och 1. Så det går bra också att skriva att det är 12 och 1. Jag skriver 12 och 1. Gånger 1, inte kan vara tecken. Det går också att säga att det är 4 och 3. 4 gånger 3. Men det går också att säga att om jag har 6 och 2 och sen jag har 3 och 2. Då ser jag att jag är också 3. multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Det är också 12. Den här sista här, om du kan inte göra något mer, den heter primfaktorer. så 3 gånger 2 gånger 2 är ju primfaktorer. Eh, vad som är viktigt med den här är att alla, alla tal oavsett hur du gör det kommer att eh, du kommer att gå tillbaka till primfaktorer till exempel som vi har gjort här med 12 och sen vi började med 4 och 3. Vi började inte med 6 och 2 men om jag ska göra så här 2 gånger 2 så ser du att det är samma sak som hur vi började med 6 gånger 2. Det spelar ingen roll hur man börjar med, med ett tal så kan vi ha samma primfaktorer i slutändan. Det är den som är jättebra med primfaktorisering. Vi började också lite grann om delbarhet till exempel alla jämna tal. är delbart med med 5, nej äh med 5, äh okej. Okay. Alla tal som slutar med 5 eller 0, eller 0 och 5 är delbart med delbart med och sen det finns ett som är svårt för eleverna att tänka till exempel den här det här talet trehundra 4305 Om jag frågar kan man dividera den här med 3? Då gör man ett test som vi kallar för siffersumma. Siffersumma betyder att du ska addera de siffrorna. Då har jag 4 plus 3 är ju 7 plus 5 är ju 12. Om det här summan, siffersumman, kan jag dividera med 3 det betyder att hela talet kan jag dividera med 3. Så 12 kan jag dividera med 3. Ja, faktiskt det kan jag. Så Det betyder att det här talet kan jag dividera med 3. Okay. Hur, hur testar man om ett tal är primtal då? Så kan man dividera det med 2 3 5 7 11 13 19 eller fortsätter du? Om det inte går att göra det, det är förmodligen Mm. Därför att du, du testar ju med de tre redan och allting. Men du, och sen du testar du med andra. Okay. Andra som vi har gått igenom här. Jämna tal. Om det är jämnt, det är samma tal direkt. Om det slutar med fem. Eller du kan dividera med tre. Då är det sammansatta tal. Men om det inte provar du med primtal istället. Om det inte går, det betyder att den är primtal. Det är lite svårt med den här primtal och delvarhet för några elever. Så jag skulle föredra att vi ska titta i sidan 22 till 23. Jag har inte gått igenom allting som, som exempel som finns i boken. Men titta på dem. Det finns rutorna och sen lösa 1086 till 1100. Sen jag har jag skrivit här fler utmaningar. Det finns saker och ting som utmanar dig. Eh, facit finns på sidan 357 står det där. Men det här är sidan 24. Prova att göra de utmaningarna. Då kommer inte ångra dig. Det kommer bli bara bättre. Okej, okay? lycka till och vi ses till nästa genomgång. hard as ever.